So that was that, our 100th, I don't know, how do you say that? Our 100th, that was it. Performance number 100. He's working as a dresser in a musical show. He don't know how to sing and he can't rhyme very well, but he takes a lot of movies and he's vegan, you know. It's the vegan gay dresser. Ladies and gentlemen, the second show is about to begin and I'm wearing a wig. Just because I'm in a theatre, so I can do that. People are nervous. There's an electrifying current going through the theatre. This is David. He's about to faint from nervousness. So say the show starts. The show starts. I totally forgot to tell you, this is the 100th performance of this musical. The 100th. You say the 100th på engelska? 100th. 100th. So here's the thing, one of the persons on stage is wearing the wrong shoes, and I'm going to give you an option to choose which shoes are the wrong kind. Du gick hit i alla fall. Ska fan inte tro att jag är dum. Kom. Jag sa kom hit för i helvete! Kom! Vad hemma har jag sagt? Nej. Thank you.
So, we're watching the Eurovision Song Contest, the Swedish version. And this is what Christian made the costumes for. Känns det bra? Ja, absolut. Säg någonting om kostymerna. Ja, det är fantastiskt. So people, this might be the first time you see a costume designer watch his own costumes on the Eurovision Song Contest. The Swedish version. The Swedish version. Hur känns det, Christian? Det är nervöst. He says he's nervous. So Christian's costume is on to the next level. Next to the level, yes. Kan jag få dina oförfalskade reaktioner över Melodifestivalresultatet ikväll? Mm, det är jättespännande. Jag tror att han John Lundvik vinner. Som Christian klär det till. Mm, för jag kan berätta att jag har kollat nu lite på sociala medier. Mm. Och från att ha hört bara så här, så hör man... Men man! Så nu ska jag gå och hälsa på Christian lite extra. Det tycker jag. Fjäska för honom. Och säg att du kanske vill ha någonting liknande. Ja, man vet aldrig. So apparently I got the new rules. So out of 7, Fabe went on to sort of... On the same night. Second round. They have to go to the second round. And now they have to vote for those 5 again. And out of those 5, there will be how many? 4. 4? 2 to the finals. Two to the finals and 2 to the second chance. Oh my god. It's like everyone's getting a prize. Hur känns det? Kan du säga att du känner dig hoppfull men nervös? Kanske du kan säga något sådär. Ja, jag känner mig hoppfull men lite nervös. Men jag håller tummarna. Tittarna vill se en känsligare sida av dig, tror jag. Så att det är bra att du visar det på något sätt nu, men ändå... Det skulle vara så roligt om jag på 100:e föreställningen har synt på sig fel skor. Nej, det går inte. Du har ju redan haft. Hon är så upprörd. Hon är så upprörd, ja. Allt har krackelerat för sig. Nej, jag kan inte göra så här. Det går inte, men det här var kul. Det är väldigt synd. Touching herself on the flowers. Känns det bra nu då? Ja, underbart. Det var väldigt kul att göra ikväll. Oj, kolla, där kommer min påklädare. Som har kört... Kolla här, gubben. Jocke, han har kört hela... Det är han som har, vad heter det, stories heter man. Ja, Instagram story. Det här är liksom Insta. Kan man säga. Insta-stories. So that was that. Our 100th. I don't know. How do you say that? Our 100th. That was it. Performance number 100. Good night.